kör vi en liten utflykt idag. Japp. Vi ska, jag vet inte ens vad det heter. Till Degeberga. Heter det inte något? Jo, det heter något. I alla fall, det är vattenfall och getter. Ja. Så vi ska dit och gå lite med bovarna. Det är lite så här halvdåligt väder, blåser lite, regnar lite, lite alltså, rolig mellan något. Vi får se hur det blir. Jag hoppas inte det ösregnar när vi kommer fram. Yeah. Nu kom solen. Så förhoppningsvis slipper vi regn när vi är framme. Mm. Det är denna vägen jag brukar komma, för här är det folkkameran. Mm. Så vi har kommit att... Vi har kört någon liten omväg. Ja, det känns så. Men skit i det. Fram kommer vi. Roadtrip är kul. Vi är ute på landet. Nu traktorer. Och regna gör det nu, men vi hoppas bara på att det är någon skur. Det ser ljusare ut här borta i alla fall. Ja. Vi kör mot ljusare, nu ska jag in här. Oj, va? Oj, ska du in här? Nej. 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 Det kan inte stämma. Ja, det är kanske en annan väg, men nej, jag tror vi kan fortsätta. Då var vi framme. I Forsaka. I Degeberga. I Degeberga. På getterna, vattenfallen. Ja. Har vi en liten promenix på det? Kör vi! Hej! Hej! Du är så fin! Du är så fin! Oj! Är du arg? Nej, du är arg, ja! Nej! Ah, så fin! Jag älskar getter! Jag ska själv ha två sen när vi flyttar till hus. Vad ska de heta? Ernst och Berger, jag vet du! Ja då! Men, vad skvallar du om? Kalle, vad gör med tassen? Precis som han. Fortsätt! Fortsätt! Mm, gosigt. Det är en liten där. En liten bebis. En liten bebis. Hallå! Hallå du! Aue! Det är bit! Det är mitt finger! Det är mitt finger! Nu är vi på gång! Nu är vi på gång! Är ni bråttom? Ja, då har de! De fina killarna! Mm. Ska vi kolla? Naturreservat! Det är bara backa, men vi går väl vattenfallen i alla fall. Ja, det gör vi. Bra träning för dig, Nalle. Ja, för oss också kanske. Eller vad säger du? Ja. Ja, precis. Upp, upp. Kämpa på. Kämpa på. Ja, jättefint här. Det är min plan. Kompis! Vad ska du? Jag tror det var han som drog. Ja, nej. Jag försökte bara smyga. Vad jävla kamouflerad han är. Eller hon. Den det. Det är så här heter grodan. Åh, pussar du på grodan? Nej. Ja, det är en prins. Kanske prinsessa till dig, Nalle. We'll be right back.
fåglarna. Vadå, ska bara filma vattenfallet. Vi såg precis en hackspett. Alltså, jag har aldrig sett det. I sitt hål. Alltså, nära. Det stack ut liksom. Ja, skitgjort. Hälsade på oss. Ja. Skithäftigt. De brydde sig inte heller att vi stod där, vi tog hundar och allt. Jättehäftigt. Aldrig varit med om något sånt här. Ja, den bara tittade på oss. Wow. Så pratade den. Fint. Ja. Det var kul. Ja. Hej. Ja, då. Jag gillar att vara ute. Jag med bestie. Ja. Yay! Yay! Gud. Och vovarna såklart. Och vovarna. Jag tycker att det är skönt att vara ute. Ja. Hela tiden. Ja. Så inte livet. Nu är hon nöjd. Han kommer in från utflykten i alla fall. Ja.
Kul. Ska vi avsluta här eller? Ja det kan vi göra. Ja nu ska vi hem och äta kebabrullar. Och redigera. Yes. Så ni får på denna snart. Ja. Ha det bra. Hejdå. Hejdå.